Thank you.
Salam alaikum och välkommen till Tusen och en natt. Vi morgonsaser, som man kallar som en slang på en talistans, har idag gjort en al-shamina med ljuskorna på huvudet, en gammal traditionell egyptisk dans. Sen kom en shabi, egyptisk pop. Och till sist fantastiska dansar, nubiska dansarna. En stor applåd! Men det kommer mer. Om 30 minuter så ses vi här igen. Och så länge så kan ni få era iPhones på vår hemsida rörelsekampen.se och kolla vilket det är. Vi har också flyers. Det är de som kanske ska ha bröllop eller något annat. Som vi får också vara med på. Assalamu alaikum mina vänner.